450 miljoner som spelar organiserad basket i världen. Men i Helsingborg är det bara 100. Det ska vi ändra på. Kom och testa. Vi sätter igång den 16 april och kör varje lördag till och med den 21 maj. Alltså börjar årskurs 1-3 från 9-10 och 4-6 10-11. Har man testat basket, ska man inte ha någon åsikt?